Det är många där uppe. Två. Men kan bygga eller? Nej. Två nockar där uppe. Jumbo. Välkomna tillbaka till kanalen. Igår kom den nya shotgunen så att vi var på jakt efter den hela dagen. Vi fick testa den lite grann i detta gamet och den är brutal alltså. Den är riktigt sjuk. Jag, Jumbo och Cassidy, vi körde ett par games och det här sticker ut ur mängden alltså. Jäklar vad kills vi får och därför har jag valt att lämna väldigt mycket av filmen utan att klippa bort det. Om ni gillar det så lämna en tumme upp. Glöm inte att prenumerera. Enjoy. Över mitt Fortnite på mobilen funkar inte. Åh jäklar, det buggade. Det var faktiskt, PUBG är mycket bättre på mobilen dator för att alla på mobilen suger så man kan bara räcka alla. Man kommer såhär två varje game. Okej. Vi har kommit två varje game. Det är för att du är för bra, Issa. Nej, det är mobil. De skjuter inte ens när man ser den. Jag vill pusha och döda personen som skjuter in, men... Jumbo, har du AR? Ja. Slänger en... AR är inte med över till någon. Oj. En grå. Ja, jag har bara grå, så jag kan väl ta av den då. Jag kommer bakom dig nu. Kom, pappa. Tack. Tack, mamma. Mamma har gått. Ja, i och för sig. Tack min son. Varsågod. Åh, är vi samlade? Ja, en är broken. En till bara vi. Ja. Ta honom. Han är bakom häcken där. Eller vad? Det är mer folk där va? Inte bara så, två dog direkt här. För det var en under trappan också, man kanske sprang ut dit. Det var nog så, han som satt och ressade då eller nåt. Kan det vara. Så mycket, mycket i vägen här. Åh! Tur att de inte tog den. Vad var det i den då? Rocket launcher. Har någon rock? Rockets. Vilket tur då. Här ligger två. Nice. Jag älskar Rocket Launcher. Jag är med. Men det är mer folk här va? Frågan är om de var här eller om de var upp till höger. Det säger ju inte så mycket. Om de var southwest menar jag. Skott. Oh, de är där. De är, jag ser. Mitt på parkeringen. Ja. Ja, där är jag. I Bergforsen. Ja, bort kills. Det står kills på dem. Det är så himla jobbigt när man är i fight och ser det. En är knockad han på rampen där. Ja, så jag kan få in och skriva om att han kan berätta något. En till på den andra rampen är jättelåg. Ja, jag har ingen material så att jag kan inte bygga. Vilken ramp pratar vi om nu, Jumbo? Den är som är metallsten. Sen är den astronaut. I svart astronautdräkt som också är jättelåg. Två knockade. Woo, boys! Det är mina assist jag får där, känner jag. Ja. Nej, men bandage. Ja, det har jag. Det har jag va? Det är en till uppe på kullen 300. Gå ner bakom kullen. Springer iväg igen. Tönta. Kom då! Är du med oss, Jumbo? Ja. Det är, som, det är som innan är nu, det är i matchen innan, jag är inte med någonstans. Jämte dig Jumbo, bakom dig. Bakom mig? Ja, han knockade mig. Jag ser en team där uppe. Gjorde 90 på han i skada. Kastet till en som bygger ramp nu. Var? Fick ner han? Ja, från rampen, men han lever fortfarande. Ja, men jag vet inte exakt. Det är uppe på berget. Någon som skjuter arrows på oss också. Ja. Är det uppe på berget de här, eller?
Ja, vilken stil. Annars skulle det vara bra. Busken där ner mot factory. Jag måste hyla. Och vilket HS. Nu kommer okay, uppifrån det som 15 också. Vem var det som sa att det här game skulle vara lugnt? Ja, jag undrar med det alltså. En upp 15. Ser dem. Vet jag inte att de byggmaterial nästan hela matchen? Men du, jag har 700, jag kan ge det. Jag har. Någon byggde Skybase, han åker ner nu. Där ja, fick jag en knockad. Det är tre till här. En är träffad. Han har sköld. En till är träffad, han har inte sköld. Jag måste hila. Ringen kommer. En till bygger Skybase. De tänker ju anfälla. Det kan de glömma. Ringen kommer nu. Ja, se det. Vi får löpa alltså. Jag har launchpad. Så. Jag börjar röra mig inåt. Oj, förlåt Jumbo. Det är en till som bygger Skybase. Vad gör alla idag? Men är det inte launchpad eller? Jag såg han åkte ner. Ja, jag knockade han med nu. Dog alla de som var där kastet till? Ja. Bra spelat. En till knockad. Jag ser det. Jumbo, vill du ha heals? Ja, jag har bandage här. Ja, också bandage. Det är lugnt för mig. Det är skoj att vara med och spela med i alla fall. Ja, vad bra att du tycker det. Inte så mycket nytt för henne. En till knockad. Tre, fyra döda. Har du AR-ammunition också kanske eller? Jag? Ja. Alltså jag har en och annan kan jag säga. Ja, du har det. Jag kan tänka mig det i och med att du var fram på all lo. Jag hittade min första lama innan förresten. Och vi hittade en förut också. Jag har inte ens hittat någon innan. Jag tror jag har hittat 7 stycken innan faktiskt. Det är helt galet. Vissa verkar hitta överallt. Jag hittar ingen. Men det kan landa pleasant eller någonting så här utanför kartan nästan. Här så folk brukar man hitta. Ja, se. Han har inte mycket HP kvar, nej. Hans polare är bakom muren. Ja. Han är jag finishade han. Han är knockad. Nice. De bygger upp på berget också till höger. Åh, jäklar, ja. Frågan är, jag tror att pusha jämt honom. Det är det jag har problem med, tror jag. Jag har problem med honom, eller vad? Han som är på berget. Jag pushar jämt honom och försöker få ner han. Ja, gör det. Nej, de skjuter ju på direkten. De är här uppe, bara många. Är det många där uppe? Två. Men, kan bygga eller? Nej. Två nockar där uppe. Jumbo. Är vi där eller? Nej, muren. Bort där jag sa. Var är då? Jag vet inte. Det... En vid muren där du sa. Han är kvar där. Den där trä. Ja, jag vet inte. Gilla mig gärna fort. Jumbo, jag tar upp. Men har du så lite liv? Ja! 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 Jag såg inte att du hade så lite faktiskt. Jag tänkte det här går ju rätt lugnt det här. Men han är ju här inne någonstans. Ja, det låt han springa. Han är här nere, jag ser han. Aj. Åh, oh, nice. Vilken stil jag gjorde där, Jumbo. Ja. Visst. Den var helt underbar. Det där säger det ska ju få mig att spela i alla fall. Sorry bro. Ja, ni är Rockets nu. Lite mer. Nej, ingen. 12. Ja. Gärna. Tänker jag pusha först. Ja, spring du Jumbo. Jag och Jas kan Rocket ride upp. Ja. Nej. Jag ser dem. De är på väg till ballongen. Jag vet inte vad ballongen är. Han ramlade. Han skadade sig bra så. En taggad huvud så han inte har något sköld kvar i den där basen där.
mot rockets. Skjut mot, mot ballongen. Är de torna nu? Ja, jag sköt så att ingen av dem har sköld. Nej, Simo. De är innanför ringen med, det är inte vi. Ingen av dem har sköld åt den där basen åt vänster. Ingen av dem har sköld. Jag ser inte om det är fler. Launchpadda, kanske. Det är ju sista, tror jag. Nej, nej, det är inte sista. Jo, jag tror inte det är fler. Jo, det måste det vara. Det är fem kvar. Åh, oh, han är uppe nu igen och han träffade mig. Ja, just det. Vi är bara tre. Det är nu jag rushar. Han är träffad igen. Det var inte samma gubbe. Ta inte. Nej, nej, jag ska. Åh, oh, det var han. Sorry. Jag lockade förut. Så. Fick i alla fall lite. Här är en rocket launcher. Hade du släppt den sista till mig också så hade jag nog slått rekord idag. Är det någon som har heavy bullet? Ja, 90 bara. Det okay. Är... Ja, men behålla nog. Bliss in. Och där är de. Vi är. Nej, jag kommer aldrig hinna dit. Ta din launcher. Jag gjorde faktiskt det. Taggad, 100. Vart är han då? Nej! Ja, men det är kul! Det är kul att få med, som sagt. Bra spelat, 19 kills. 9 ja. Kills och 3 kills. Jättebra! 19 kills, vilket sjukt game, boys! Det här kommer ju typ... 9 assist, härligt! Ha det!